En man frias från våldtäkt mot barn i hovrätten. Anledningen? Domstolen kan inte slå fast vad ordet snippa betyder. Fallet har nu väckt starka reaktioner. Hashtaggen jag vet vad en snippa är sprider sig nu i sociala medier. Den 50-åriga mannen dömdes i tingsrätten för att ha stoppat in sina fingrar i en 10-årig flickas snippa i Frälsningsarméns lokaler i södra Sverige 2021. Men fyra juristdomare i hovrätten tyckte att det saknades en förklaring till betydelsen av ordet snippa och friade mannen. De ansåg att svensk ordboks betydelse bör gälla, att snippa är ett uttryck för det yttre könsorganet och inte kan likställas med slida eller vagina.